Tja allihopa! Välkomna till en ny video här på YouTube! Idag kör jag lite webcam, som jag brukar aldrig göra. Och idag kör vi en av min konst slash eller konstiga drickor från kanske USA eller några andra länder eller Sverige. Och idag har vi Fanta. Det är en Fanta med någon smak. Det är någons Fanta. Sätt den där. Det är någon blåbärsfanta. Jag ska bara sätta på. Så. Vänta. Lite också. Så. Nu ser det kanske lite bättre ut. Och sen har vi dock. Men. Den där. Det är någon Tyrannosaurus Rex. Med. Turex. Sen har vi lätt fis egna drickor. Där. Ja, okej, just det, kommer jag ditåt. Här. Oj. Så, kom på en stor hörn. Så de ser ut. Och jag har testat melonspaken. Och vilken de är. Ja, en av dem är äpplen. Jag har testat. Det är melon och äpple jag har köpt. Sen har vi köpt en till Fanta. Du är ju Fanta fan. Ska jag. Vänta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var allting. Nu kör vi igång. Okej, okay, först. Vi ska sätta den där i början. Då kastar vi iväg den. Jag kastar iväg dem! Kan inte acceptera det! Förlåt, det är lite stökigt. Yes! Nej, den... Ja. Den kommer inte på papperskorgen där nere. Okej, nu kör vi! Alltså. Vänta. Okej. Uff. Är det? Okej. Lukten är väldigt stark. Det är en... Nu testar vi om. 1, 2... Det va? Det smakar som Fanta också. Nej, det är samma smak. Den kan få en... Vi kör 10 poäng i högsta man kan få. Jag ger den 5. Den skulle jag inte så mycket. Och den kan man rekommendera. Tänker vi börja med att... Läsk fis, lilla drickor. Läsk. Då gör vi samma sak. Ta fram nyckeln. Tack nyckeln. Uff! Just det, lukten. Den kan... Just det, vi ska... Det är samma sak med lukten. Den luktar som... Ja, den kan få en... Den kan få 6. Den luktar inte så gott. Okej, nu luktar vi. Lukten är 2. Där. Uff, luktar så äckligt. Det är bara smaktestet. Det var melon. Det är min favorit. Man går till den läsken. Det är min favorit. Åh, det är melon. Den får en 10 av mig. Lukten är värst. Jag minns inte att jag luktade så. Ja, micken är på dem. Nu testar vi den andra. Okej, vi fick med fingrarna den där gången. Nu behöver vi inte använda dem. Nyckel. Etta också, det luktar inte gott.
Jag just vet då. Det smakar som äppelsaft med bubbel. Den kan få en 3 av mig. Den rekommenderar jag inte äpplen. Jag tänker vi ska testa Dr. Pepper med det värst. Den får 0 där. Uff. Jag ska. Lukten är. Uff. Det är som du. Uff. Jag vet inte vad det luktar. Så syra. Mint. Smaken kan få en 6 av mig. Nummer 2 kvar. Det är den där. Och sen har vi Fanta med äppelsmak. Jag tror det. Det är ett äpple där. Ja, Fanta äppel. Nu testar vi. Jag vill spara den mest sist. Fanta. Uff, de är väldigt kalla. Jag gillar det. Uff, den är. Så peppar var jättegott. Uff. Lukten är inte bra. Okej. Okay. Nu testar vi Fantom. Luktar som typ en billig äppeljuice. En sån här äppel. Efter typ som äppeljuice med bubblor i luktar det. Billig. Okej. Okay. Den här äppellukt är det viktigaste. Vänta. Vänta. Det är ungefär exakt samma smak på lätt fis äppel smak utan släsk och fan. Vänta, va? What? Okej, vi får experimenta mer efter. Nu testar vi tror jag min favorit. Jag ska vara blå tror jag. Vänta, titta här. Yes. Så titta nu. Vi ska dricka den i en sån här slurpburk ser det ut som jag har köpt. Det ser ut som en slurp, tycker jag. Vänta, vi måste sänga det, vänta. Allting är kladdigt. Inget kladdigt, allt kladdigt. Ser ni så slurp? Jag måste lägga till. Jag ska försöka lägga till en bild. Den här någonstans. Det ser ut som slurp! What? Jag kommer testa mig färgen sen. Jag ska bara. What? Nu kör vi den stora resultatet. Jag kommer förstöra en mic. Men en mic är här. Lugna dig! Smäll det! Oh, det luktar gott!
nice. Oj. Nu måste vi testa det. Jag tror jag skulle bara kolla att det har gått över 10 minuter. Det brukar de, jag brukar filma in med gått 10 minuter och stängas av buggen. Eller stänger av filmen direkt. Okej. Nu testar vi det. Resultatet av en slurp. Det smakar någonting från Finland. Jag kom igår, tror jag. I förrgår kom jag hem till Sverige. Jag var till Riginge. Det smakar som smurfdrickan. Eller mumi trollens dricka. Det smakar någon av dem. När ni testar den, när ni är i Finland. Och sen... Det är god. Vi dricker upp den snabbt. Och sen kollar vi färgerna. På alla andra. Just det. Lukten kan... Ja, lukten... Den får en 10 av mig, tycker jag. Och vad tycker jag annars? Smaken. Jag gillar inte så mycket mummidrickan. Den kan få en 8 av mig. Ja, det är den som var bäst idag. Oh, ja. Och ni kommer kunna följa mig i Snapchat i framtiden. Jag ska bara lära mig då på kartan man ser vad ja, jag är. Jag vill inte visa var jag bor. Okej. Det är Snapchat också. Jag har Snapchat. Okej, nu kör vi det stora resultatet. Just det, vi ska också betygsätta färgen. Jag tycker den var snyggaste. Den får en 10 av mig. Färg. Nu testar vi äpplet. Blått, blått, blått. Okej, vänta, vi ska bara stänga den. Ni kan se, ja, vi pratar hell. Det ser ut som typ äppeljuice. Det var äppelfantan. Okej, färgen är äppeljuice. Ja. Oj. Jag kan sparka till min dator. Okej. Så har vi Dr. Pepper. Åh, luxen är så äcklig. Ja, det är både Coca-Cola och färg. Uff. Uff, uff. F! F! English! Nu ska jag stå i Les Fis. Gulblå. Gulvit är färgen. Färgen här. Kolla färgen här. Ja. Okej, vi testar. Nu testar vi den sista. Som jag. I den där. Färgen. Vi ska veta vad alla färgen är. Jag släppte den båten. Okej, det kommer bli sen. Ska jag ha den i kylen? Inte. Nej, det kommer komma lite en bonus idag. I dagens dag. Okej, kolla. Men det var äpple. Nej, det var den fixkål. Den är cool. Just nu blir den väldigt lång. Då tänker jag. Jag kom precis hem. Är min pappa. Och mina lilla systrar. Då ger de mig en glass. Nocco-glassen. Jag testade den blåa, tror jag. Det är kolasmaken.
Och jag och en gång var min kompis Theodor. Han har också en kanal som heter Vloggboy. Den är väldigt bra. Då tänkte han, vi ska göra en liten likadan video. Vi ska dricka drickor. Då han bara, vi testar Nocco. Och det var typ ett år sedan. Jag följde snart 10. Då var jag var 8 på den tiden, tror jag. Tiden var 9, tror jag. Så. Det var så roligt. Det var så roligt. Jag bara, det är 18-årsgräns. Han bara, nej, vi tar det. När vi kom till kassan, han bara, du vet det är 18-årsgräns. Jag bara, rätt åt. Jag sa till Theodor rätt åt. För att han, ja, det var en jättekonstig berättelse. Nu testar vi Nocco glassen i ice, ja. Okej, nu testar vi. Jag har dödat mig. Jag var klar. Okej, nu kör vi. Slutet för videon idag. Like och kommentera. Vi ses i nästa video. Vi ses i nästa video. Mwah!